Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Heart Gold. Förra avsnittet så besegrade vi den femte och sjätte gymledaren. Sorry, det var ett tag sedan jag spelade in sist. Ja, vi besegrade den femte och sjätte gymledaren. Och i dagens avsnitt så ska vi göra andra grejer. För nu kan vi gå här, Cliff Edge Gate. Här är ett ställe man behöver rock climb på, men det har vi inte än och vi kommer inte ha det på väldigt, väldigt länge. Route 47. Ah, väldigt höga klippor med havet nedanför. Det är great. Hur vill jag göra? Jag försöker komma ihåg vilken Pokémon han har. Och jag tror jag minns vilken han har. Ja, kanske. Vi får se. Om jag minns rätt har han Dunsparce, men jag kan ju ha fel. Jag hade väldigt rätt. Nåväl. Dunsparce är ju bara en normal type och ja. Så här in-game så är det ingen höjdare, alltså egentligen. Jag har volymen alldeles för högt. Hör inte ens vad jag själv tänker, sorry. Nu blir det mycket bättre. Nej, som sagt, in-game så är Dunsparce kanske inte jättemycket att hurra för, men däremot i competitive play så även om han inte är den bästa så är han inte den sämsta heller. Särskilt inte i, jag vet inte hur det är i fjärde och femte, men åtminstone i sjätte generationen kan han vara lite användbar sådär, för att då har han en förmåga som heter Serene Grace, vilket gör så att om en attack har en effekt, till exempel får fienden att bli flinched eller vad som helst, så ökar chansen att den effekten sker. Och det är väldigt bra. För att vad man kan göra då är att använda Thunderwave för att få motståndaren att bli förlamad. Och sen kan man använda Headbutt och flincha motståndaren till döds. Men ja. Men det finns ju folk som har vunnit strider med en Magikarp liksom. Så jag menar, ja. Alla Pokémon är bra om de används på rätt sätt, helt enkelt. Mario. Nej. Men sagt, alltså egentligen finns det inga dåliga Pokémon om man säger så, utan det handlar helt enkelt om hur man använder dem. Vilket är något jag måste lära mig. Men alltså, jag känner att problemet när man spelar igenom ett spel så här, det är att vissa Pokémon lär sig typ ingenting via level up överhuvudtaget. Och då blir de väldigt svåra att använda. Så där är ett problem. Och att gå ner för stegen här, det finns absolut ingen mening med det överhuvudtaget. Så vi ska gå uppåt. Nej, det blir ingen mening med det förrän långt senare. Dessvärre. Och ja, här är ett någorlunda bra ställe att träna upp din antingen Water Type eller Grass Type. Precis här i denna grotta. Visst, de är bara på nivå 20, de vilda här, men seriöst, det funkar ju. Okej, det där kan vara lite för lite experience för att det skulle vara värt det. Jag kommer ihåg vilka Pokémon de här har. Och problemet är att oavsett vilken kombination av Pokémon jag använder så är jag körd. Alltså det är verkligen så. Vad fan. Jag tror att kombinationen jag får använda, det får nog bli de här två, även om de är rätt körda ändå. Men det får bli så. Jag har nämligen för mig att de här två har en Magmar och en Electabuzz, om jag minns rätt. Vi får la se. Tom and Kay. Jajamän. Shit.
Tur att jag är på högre nivå i alla fall. En fire type och en electric type. Ja, det är synd att jag inte hade en ground type, för det hade varit användbar. Men nu kan jag använda surf, i och med att det är not very effective mot leaf bracer, så spelar du ändå inte så där jättestor roll. Sen du kan använda mega drain på Electabuzz. Och självklart använda magmar protect. Varför är jag inte förvånad? Men förhoppningsvis så kan vi slå ut Electabuzzen nu, för det hade hjälpt väldigt mycket. Så använder en Thunderwave på Leaf Bracer istället för att bara försöka skjuta Aqua istället. Nåväl. Dö. Tack så mycket. Yes. Fantastiskt. Nu blir allting mycket lättare. Och surf på, gjorde bara sådär lite mot Leaf Bracer, så det spelar inte så stor roll. Och så använder vi en surf till, och du kan bara göra någonting. Aha, han försökte använda protect igen, men det funkar inte. Den gubben gick inte. Det hade hjälpt om jag hade tryckt på A-knappen istället för X-knappen. Ja, det var det. Är det någonting här i? Nope. Och jag gillar den här utsikten liksom. Vattenfallet där, ja, det ligger ut. Och den där grottan där nere till vänster kommer vi inte gå in i förrän långt in i postgamet. Ja. Lagging tail. Om en Pokémon håller i den så gör det så att den Pokémonen alltid går sist. Oh, yippie. Japp. Eller jag vet inte om det gör så att man... Att man blir sist hela tiden, men... Något sånt. Nu ska jag se. Jag kommer behöva Leaf Bracer, det vet jag. Jag tror jag måste använda den här kombinationen av Pokémon igen. Faktiskt. För det kommer en dubbelstrid till här uppe nämligen. Om jag nu har något som helar förlamning, vilket jag inte har. Shit. Nähä, då får jag skita i Leafbreeze då. Då får jag hitta på något annat. Då får det bli Ansem. Så får jag göra istället. Det gör saker och ting lite mer komplicerat, men skitsam. Och jag älskar den här dubbelstriden av en särskild anledning. Som ni kan se så är de ett par. Ja. Kommer ha det i åtanke att de är ett par. Young couple, Duff and Ida. De har en Cloyster och en Onix. De är ett par och de har en Cloyster som ser ut som en vagina och en Onix som ser ut som en penis. Okej, seriöst. Game Freak. Det här gjorde ni med flit. Det finns ingen möjlighet att ni inte tänkte på det. Alltså, det går bara inte. De måste ha tänkt på det. Det finns ingen annan möjlighet i världen, liksom. Ice Beam, Onix, Psybeam, Cloyster. Så får vi hoppas på det bästa. Ja, men Cloyster Special Defense suger, så du borde döda, och du gjorde det också. Plus att jag är på 10 nivåer högre, så jag menar, ja. Gone. Nej, men seriöst, alltså... Det finns ingen möjlighet att Game Freak inte tänkte på det. De kan ju inte ha gjort av misstag. Det måste ha varit med flit, för seriöst. Safari Zone Gate. Ja, musiken här är lite... Så här groovy. Ja, ja. Så det här fanns inte i Gold, Silver och Crystal, utan tillkom i Heart Gold och Soul Silver. Vilket är bra för oss, för en av våra lagkamrater befinner sig nämligen där inne. Så.
mot safarizonen. Woo! Och Baoba har ju väntat på vår ankomst. Yes. Jag måste göra det. Så allt vi behöver göra är att fånga en geodude helt enkelt. Och det är det första steget. Första steget är att fånga min nästa dragon. Ah, shit. Som sagt, det är ett helvete att att fånga min nästa lagkamrat. För först måste man göra en jävla massa. Först måste safarizonen öppna. Sen måste man göra testet här. Sen måste man faktiskt fånga den. Men först och främst så ska vi fånga en geodude. Vilket inte är svårt alls. Visst hade hjälpt om jag hade mött den också. Och safarizonen funkar precis som den gjorde i red, blue, yellow. Man har ball, man har bait, man har run och man har mud. Så ball, då kastar man en boll på den och kan fånga den. Bait gör så att Pokémonen stannar kvar längre istället för att fly. Men den blir svårare att fånga. Mud gör så att Pokémonen blir lättare att fånga. Men den flyr mycket lättare. Så där har ni det. Väldigt basic. Och här har vi en geodude. Som vi måste fånga. Oj. Jag undrar om det hade räknats om jag hade tagit min geodude från boxen och visat honom. Jag tror inte det hade räknats. Får en känsla av att det inte hade gjort det. Tror de har tänkt på det tidigare. Nej. Så nu har vi fångat den. Så nu kan vi sticka ut härifrån. För just nu så finns det inget annat vi kan göra. Yes. Så man får slösa 500 Pokédollars, men det är lugnt. Så nu har jag fångat din geodude. Ja, det finns två tester. Så vad man måste göra nu är att vänta 3 in-game timmar. Ja, inte timmar i verkligheten utan in-game timmar. Så ja. Men nästa test gör i alla fall så att vi kan fånga min nästa lagkamrat, om jag minns rätt, det vill säga. Så att ja. När jag kommer tillbaka så jag funderar på hur jag ska göra nu. Jag tror nästan faktiskt att det enklaste är om jag faktiskt väntar på att han ringer, sen gör det där testet, fånga nästa lagkamrat faktiskt, och sen förklara hur jag fångar den också. Sen efteråt, jag tror faktiskt det blir lättast för alla. Så när jag kommer tillbaka så har jag en ny lagkamrat. Så ja, hej då så länge. Okej, så jag är tillbaka. Ja, det har inte gått 3 stycken in-game timmar ännu. Men däremot så kommer jag på något vi kan göra medan vi väntar på att in-game timmarna ska gå. Faktiskt. Jag tog mig friheten att fånga en Farfetch'd. Och lärde den fly. Så nu kan vi faktiskt flyga. Så jag kommer ha den som flygslav så länge. Och Farfetch'd kan man fånga här i det här gräset. Så medan vi väntar på att in-game-timmarna ska gå, så finns det lite grann vi kan göra. Så låt mig bara flyga någonstans real quick, så, till ett ställe som har en PC. Och anledningen till det är för att Professor Elm ville ju så jättegärna att vi skulle visa honom Pokémonen som kläcktes ur ägget. Och det var ju Togepi då. Så då antar jag att vi får visa honom Togepi. Så där är en sak vi kan göra. Och jag vet inte alls hur det är, alltså.
med tiden in i spelet. Jag tror den går lika snabbt, snedstreck långsamt som tiden i verkliga livet gör. Men i och med att jag spelar på en emulator så har jag en speed up button. Så jag kan ju få det att gå lite fortare åtminstone. Så ja. Nu ska vi se om det räcker med att ha den i park. Alltså ifall. För man vet aldrig. Så gör jag så. Det här är faktiskt första gången förlåt. Det här är första gången någonsin som jag faktiskt visar honom Togepi. Jag har aldrig gjort det här innan. Everstone. Om en Pokémon håller i den stenen så utvecklas den aldrig. Varför man nu inte skulle vilja det egentligen. Nej, jag fattar verkligen inte meningen med en Everstone. Har aldrig fattat det heller. Har aldrig fattat det, kommer aldrig att fatta det. Nåväl. What's up now? Nu försöker jag att tänka här. Här har vi gjort allt för stunden, där har vi gjort allt för stunden, där har vi nu också. Jo, det har vi. Där har vi gjort allt för stunden, där med. Därmed. Alltså jag hade kunnat gå till höger här liksom. Inte så långt, men hit i alla fall och sen upp hit. Men jag vill faktiskt vänta till vi har fångat vår nästa lagkamrat, för jag vill att den ska få träning därifrån. Så det är därför jag väntar helt enkelt. Jag tänker så det knakar om det är något annat vi kan göra. Tror inte det. Och det som är bra är att man kan flyga till Safari Zone Gate. Det är faktiskt väldigt bra. Det var trevligt av dem. det är jättepraktiskt. Men det som är skönt är att vi har en flygslav nu i alla fall. Så vi slipper gå överallt. Men. Nu var det inget mer så... Dags att vänta på att in-game-timmarna ska gå igen. Så, hej då så länge. Okej, jag är tillbaka. Så, det har inte gått 3 timmar ännu, men... Däremot så har jag tagit mig friheten att träna upp alla till nivå 35. Och, Axel behöver bara besegra en enda Pokémon till. Sen är han på nivå 36 och då utvecklas han. Så jag kände att det var lika bra att bara utveckla honom. Och inte nog med att han snart utvecklas. Han har även lärt sig Lava Plume offscreen, vilket är en Fire-type attack som har 80 base power, 100 accuracy och kan bränna motståndare. Så ja, det är helt enkelt en svagare version av Flamethrower egentligen. Och i en dubbelstridare så träffar den alla på fältet. Så ja. Men. Nu är han uppe i nivå 36. Yeah! Så nu kommer han att utvecklas. Woohoo! What? Axel is evolving! Yay! Congratulations, your Axel evolved into Typhlosion. Yay. Nej, men det är askigt att ha en Typhlosion nu faktiskt. Det är... Typhlosion är faktiskt cool, det är han ändå. Nice. Och nu har det gått 3 timmar. Fan, vilken bra timing. Jag vet faktiskt inte om det är 3 timmar eller om det bara är 2 kanske. Eller kanske till och med 1. Nej, jag vet inte. Men i alla fall. Nu har vi en Typhlosion. Awesome. Hoppsa. Jajamän. Det är fantastiskt. Älskar att Kadabra nästan har exakt lika hög special attack som Typhlosion.
Ja, ja. Men, nu kan vi gå tillbaka till safarizonen, för nu har Bauba ringt. Yes, äntligen. Fan vad drygt det var att vänta, helvetet. Ja, ja. The test is ready. This time can you catch a sensor and show it to me? Sounds easy, right? Not really, sensor. Så vad man kan göra är att byta områden i safarizonen helt enkelt. Och jag behöver knappt inte ens bry mig om det. Jag kanske gör det, men egentligen inte. Switch mot, nu ska jag bara komma ihåg vilken det är jag behöver. Forest, Swamp, Marshland, Desert, Mountain. Problemet är att nu minns jag fan inte om det var Mountain eller om det var Peak. Vänta, låt mig bara gå tillbaka. Vad är detta Peak? Okej, då är det Mountain jag behöver. För att fånga nästa lagkamrat. Mountain. Ja, vi kan väl fånga hans jävla Sandshrew också. Var är Desert? Där. Så ja. Och sen blir det en jordbävning och sen byts de ut. Så allt vi behöver göra nu är att gå in och fånga det. Och problemet med min nästa lagkamrat, det är att den är relativt sällsynt. Minns inte exakt hur många procents chans det är att möta den, men ja, det är rätt så lågt. Så det kommer bli skoj. Så här är själva mountain-delen. Yes. Som sagt, det kommer dröja 500 år för mig att möta min lagkamrat. Ja, ja, det smäller man ofta. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Ni vet, det finns en jobbig sak. Det är när man har ett headset på sig och det börjar klia in i örat. Men man har händerna fulla så man kan inte göra någonting åt det. Och här har vi vår nästa lagkamrat. Larvitar, vilket är en rock och ground type. My god. Och alltså Larvitar. Alltså Larvitars största utveckling. Det är faktiskt en av mina favoritpokémon, det är det faktiskt. Och om det är en pokéboll-symbol under en vild pokémons namn, så betyder det att man har fångat ett exemplar av den pokémonen innan. Och anledningen till att det är så för min del var för att jag experimenterade lite med en särskild fuskkod. Så det är därför. Men. Det här är Larvitar. Man kan möta den i safarizonen här då. Men det måste vara mountain-delen. Det är därför man måste vänta till Bauba är redo för det andra testet. Så man kan byta områden. Och därmed kan byta det till bergsdelen. Ja. Låt oss se hur det här går. Det här kommer nog gå åt helvete, men vi får hoppas på det bästa. Kom igen. Ben. Goddammit, och så kommer den fly direkt säkert. Wow, varför är jag inte förvånad? Kanske borde du kasta lite bait så den inte flyr. Och nu kommer det dröja 1000 år att möta den nu. Ah. Satans. Ah. Man kan också möta Lickitung här tydligen. Det visste jag faktiskt inte ens. Ja. Det är ju spännande. Nej, alltså. Jag hatar att fånga Pokémon i safarizonen. Det är det drygaste som finns. Och det är bara för att man inte kan sänka deras hälsa eller någonting, utan att man går och kastar en boll på den liksom. Där är du igen. Jag hade tänkt att kasta lite bait, men ja. Wow. Gött. Wow. Hur omöjligt är det här egentligen?
Just, jag sa ju att min nästa lagkamrat skulle vara skitjobbig att fånga. Och det är den också. För att Lavitar har relativt låg catch rate, tror jag. Kolla, det är Miley Cyrus. Ja. Nej, alltså, jag förstår att folk reagerar på musikvideon till Wrecking Ball, men... Alltså, jag tycker själva låten är... Jag håller med om att musikvideon är lite märklig, men... Själva låten är jättebra. Okej, den här gången. Bait, så att den inte springer iväg, förhoppningsvis. It's watching carefully, bra. Så problemet är att nu stannar han kvar, men nu kommer den vara svårare att fånga. Yes, fantastiskt. Vi kommer vara här hela kvällen. Vars kommer den fly? Nej, inte än. Kom igen. En. Två. Tre. God damn it. Ah, det här börjar bli efterblivet på riktigt. Jag hatar att fånga Pokémon i Safari-zonen så mycket. Den var nog inte lika rare som jag trodde i alla fall. Här, ta lite lera i ansiktet. Nu är den förbannad. Men nu är den lättare att fånga, så förhoppningsvis så hjälpte det där lite. Kom igen. Det där hjälpte ingenting. Alltså... Det är det jag hatar med Safari-zonen, att de kan springa iväg. Det är skitstört. Inte nog att man bara har 30 bollar att kasta, utan... De kan fly också. Vilket konstigt, för jag minns att i mitt practice run lyckades jag fånga den på första försöket. Men såklart, let's play förhäxningen slår till igen. Förbannelsen menar jag. Jag kommer bli knäpp på det här. Nej, alltså safarizonen är ett jävla myr. Totalt onödigt är det. Liksom, varför kunde man... Jag menar, det är fullt med typ stora klippor på vägen till Safari Zone Gate. Varför inte bara kunna fånga den där, liksom? Det hade varit så mycket enklare. Men nej då. Man måste böka till det rejält. Nåväl, det här må vara drygt, men det kommer ju vara värt det till slut. När den når sin största utveckling kommer den verkligen vara värt det. Oh ja. Kom igen. Det här är sjukt drygt. Där har vi en liten Lavitar igen. Nu kastar jag bara en boll på. Skitsamma. Ingen skakning. Och där kom det där ljudet. Jag hatar när en Pokémon flyr. Okej. Vi ses om en stund när jag faktiskt har fångat en Lavitar. Okej. Låt oss se om det går bättre den här gången. Förhoppningsvis. Okej, låt oss se. 1, 2, 3, 4. Äntligen. Yes. Yes. Nu ska vi se. Jag vet vad den här ska få heta. Jag kom precis ihåg vilket smeknamn jag skulle ge den. Terra. Också ifrån, precis som Aqua är Terra ifrån Kingdom Hearts Birth by Sleep.
Ja, och det passar ju väl. Liksom lavet har en rock och ground type. Och Terra har ju med jord och lite sånt att göra. Så det passar ju väldigt bra. Plus att när lavet har utvecklats fullt ut så kommer det passa ännu bättre av en särskild anledning. Så där. Nu ska jag bara kolla vilken nature den har. Serious. Nej, det funkar nog. Leer, Sandstorm, Screech och Rock Slide. Yes, så dens moveset just nu är värdelös. Men skitsamma. Jag har ju TMs av en anledning. Ja. Så nej, och den har Guts, vilket gör att om den blir poisoned, burned, paralyzed, så ökar dens attack helt enkelt. Så det är jättebra. Och även om Larvitar och dess utvecklingar funkar som special attackers, så är de bäst som physical attackers. Attackers. Så där har vi Terra. Så vad vi ska göra nu är gå till den där jävla öknen och fånga en Sandshrew. Och jag antar att detta är öknen. För Bauba ville ju så gärna att vi skulle fånga en Sandshrew. Så då får vi väl göra det då. Joink. Förlåt, jag satt och dagdrömde. Jag glömde nästan bort vad vi höll på med till dem. Nej, jag vet inte. Jag bara försvann ut i yttre rymden där. Det händer ibland. Men nu är vi färdiga här. Vi har fångat vår nästa lagkamrat. Och vi fångade Sandshrew som Bauba så gärna ville. Jag vet. Fine. Jag måste ha Sandshrew med i partiet. Ja, ja. Då får vi la HD då. Ska vi se. Där har vi vår lilla Sandshrew. Jippie. Glitchiga sprites. Ah, det är lika roligt varje gång. Yes. Woho! Jag äger safarizonen. Okej. Så det var det. Så nu när vi har Terra, så ska den få lite TMs av mig. Den ska få Dig, för att Dig är en stark attack, plus att Terra får stab på den. Så det är ju väldigt bra. Plus att den har ju bara Rock Slide som attack nu. Och visst, Rock Slide är en jättebra attack, men den behöver lite mer att komma med. Aj. Så, nu har den Dig. Jag ska se om den kan lära sig Drain Punch. Jag tror inte det. Men vi kan kolla i alla fall. Nej. Shadow Claw. Den kanske kan lära sig det. Även om jag inte tror det. Nope. Iron Tail. Nope. Nej, då får jag ge den payback då. Det är väl ungefär det jag kan ge den just nu. Istället för Screech.
Så där ja. Där har vi vår lilla Terra. Jajamän. Så i nästa avsnitt så kommer jag i början av avsnittet att vara i Ecruteak City. Och sen kommer vi ta oss österut mot nya mål. Jajamän. Så vi ses då. Det här är Gladus Sör som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.